Vi är tillbaka. Vi är i... Vad är vi? Vi är mellan Tjörn och Orust, skulle jag nog kunna säga. Jag har varit här en gång innan och haft en mini-meetup. Den kommer ut i vintern, den här filmen. Så att det kan vara kul att titta på när det är kallt och ruskigt. Vi hade en väldigt fin kväll här då när vi gjorde den sist. Idag har vi en lite större meetup faktiskt. Vi är en hel del. Vi är 11 stycken just nu. Några är här bakom mig. Vi har ett gäng. Vi sitter i den kameran. Där står de på rad. 1, 2, 3, 4, 5 stycken. Vi har en liten basecamp. Och David sitter och käkar lite macka. Han har varit här tidigt. Och vi har en liten tävling idag. Vi har... det var lite... Första fisken. Flest fiskar. Störst fisk. Med mera. Jag kommer inte riktigt ihåg. Vi får se. Men är ni på kanalen? Min namn är Roger. Det här är Fiskelyckan. Jag tror på denna sidan så har de fyllt på grus. De har fyllt på sand här. Jaha. Ja, jag tror det blir lite tjompigt längre ut, men... Härligt, Ingmar! Ja, jo. Men, det räknas. Det är nog den första, tror jag. In i oven. En poäng. Ingmar fick den första. Tog den på en cat. Va? Nej. Vad var det för någon då? Ja, det har jag med. Jag tror du får ha brunt i detta mörkt, grumliga vattnet. Så det är här borta de är då. Finns det en, finns det fler. Framförallt. Ja, du fick många poäng nu, Ingmar. Första fisken, största fisken. Jag är glad bara man hittar fotfästen någonstans. Men så hörde jag det. Fan, nu försvann ju den poängen. Då kan man ju gå upp och dricka kaffe. Jag hoppas du får en till nu. Det var roligt. Just nu så hejar jag på dig. Alltså, fan, du... Fisken dras till den idag. Det är ett pill, vet du. Jag hade ett pill där, men jag vet inte om det var botten. Kan jag lägga botten? Det är så glest mellan kontakterna så tror man ju att det är botten. Då man inte bara äter fisk längre. Ja, vi ska ta lite mat. Behövs. Det är bara Ingmar som drar. Det är bara den här storfiskan där som drar. Nej, jag är inte ens nära. Det är inte bra för mitt varumärke detta. Kan vi lägga den här filmen på din kanal, så tror jag. Du får byta till fiskesur. Nej, vi har ju bara värmt upp. Ja. Jag har inte ens börjat göra mitt bästa. Nej. Och vi har inte ens gnällt än. Jo, gnällt har jag gjort. Alltså, det ska vi inte sticka under stolen med. En till som har gjort det innan lunch. Ja. Jag har varit allt ifrån att det är dåligt isat till aldrig mer. Ja, jag vet inte längre. Jag vet inte om jag drömde. Okej, vi ska göra en liten uppdatering i vloggen. Här har vi grillmästarna. Det är Stråberg som sköter det. Här har vi lite goda grejer här borta. Det här, Patrik har lagat. Fika. Nu ska vi se, höra lite med Tobbe hur många han har fått idag. Boom. Det är... Det har gått lite trögt. De har satt i dåligt och dåliga vindar. Vad har vi mer att skylla på? Ja, mycket skall.
Mycket skarv. Säl såg ju citrat i morse. Ja, det är som vanligt. Man drog. Men snart ska jag göra mitt bästa och då blir det lite annorlunda. Annat ljud i källaren här. Inte ett liv. Fan, det är tomt i det här havet. Men du gnäller ett Ingmar, du har ju fått din första havsöring. Hur går det för dig Patrik, har du fått någon havsöring? Nej. Nej. Då är det dags. Oj, jävlar. Det måste vara botten. Det måste vara botten. Det finns ingen fisk. Och jag som precis har kommit ur min bompassvacka. Med två havsöringspass med fisk så kommer jag hit. Det var dött. Det var dött. Nej, jag tar tillbaka det här Tobbe. Var precis lika bra där borta som här. Jajamän. Nu är de inne bland korna och jagar fisk där. Ingmar och Patrik. Ja, det är ju... Jaha, där borta. Ingmar står på vänster sidan av staketet och Patrik inne i kohagen på höger sida. Men det vakade där borta, gjorde det. På vak, men... Precis där Ingmar står. Men, det hjälper inte. Vad står vi här då? Udden här. Bra en fisk, sea trout. Asså? Jag undrar om David har bra fiske på andra sidan nu. Jag har varit där hela tiden. Ja, nej, gick den av? Ja. Nej. Har du med dig mer i reserv? Kast fem bara. Du får säga på att du hade på en sån jävla fisk. Och minst 75. Ja, de fiskar där borta igen. Ja, här är ju fan inget i alla fall. Fan, det är bättre att gå runt och fiska på andra sidan då ju. Okej, det har blivit dags för mig att få fisk tycker jag. Det är några som har fått fisk. Faktiskt. De var inne i en vik här som låg helt torr när vi kom hit. Sen när det blev högvatten så började det fyllas upp med vatten där. Och då var kapsöringen in där. Där drog de säkert en 5-6 stycken, de som var där. Jag var på väg dit men kom på att mina batterier behövde bytas så att jag fick gå tillbaka. Så nu bryr jag mig inte om det, nu ska jag fiska här. Fan, jag precis har kommit från mitt blankar med två fisketurer med fisk. Går stopp på raken. Så blir man lite lurad till dödens hav. Och Ingmar då? Oj! Nej, det kan inte vara ett hugg, det måste vara botten. Tvärstopp. Tror inte på det längre. Han har inte flest arter va? Jag hoppas Fishbrain får en till bara så han får arterna. Han har säkert största fisken va? I så fall får han ju bara en poäng om han tar flest. Det här har han inte ja. Det börjar bli orättvist. Ett äpple kommer flytande här. Kan jag få det? Ja, det kommer här bakom det. Kommer från någon trädgård där. Oj! Där har vi det. Nej, aja. Han på en stund. Det var nog botten. Men går han, är den för tyngd? Går den ytligt eller? Ja. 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 Hur går det här då? Det för dig Ingmar då? En till. Har du fått den? Ja, 30. Ja, nice. Jag tror jag drar en del. Ja. Men jag tror inte han krokar av. Han slänger ut och så får han en till. Ja, alltså du menar han till samma fisk? Ja. Ja, det är bra. Det är teorierna gillar vi. Vi tar dem till tävlingskommittén. Ja, jag har inte ens varit nära. Här kommer ett äpple till. Eller jag vet inte om jag har varit nära eller inte. Svårt att säga. Nej, det vill man nog inte. Här kommer flygbindningsmaterial. Fin fjäder. Det är stor. Dags att gå upp. Prisutdelning. Säkert skepställe. Vem känner att han har störst behov av havsöringsflugor? Ingmar. Nej, jag har min fluga. Ingmar, du fick din första havsöring idag. Ja. Det borde det är, faktiskt... Ja, du är fan med värdig. Dina två första i år. Jag behöver bara ett mönster, det har jag väl visat, eller? Ja. Ja, men då får du Ingmar hinna då. Grattis Ingmar. Ja, tackar så skämt. Bra jobbat Ingmar. Tack. Du kom direkt och visade vägen där tidigt på morgonen. Jajamän. Det är bra. Ja, det får vi se. Där har vi då. Första pris. Där är ju en sån. Vad heter din favorit? Vad heter din favoritfluga, Stråberg?
Laserräkare. Ja, det är en laserräkare. Ah. Gött. Det är strawberry som har. Har du fått på den idag? Nej. Och det är min favorit. Ja, det är det han har fiskat med där inne. Mm. Inte orange. Jo. Det är man. Va? Titta. Ja. Alla samlade igen. Ja, summering. Sea trout, han fick 6 stycken. Anders fick den största. Och Ingmar fick den första. Och med tanke på att det var Ingmars första havsöring i år så gick priset till han till slut. Eftersom det var en massa delar. Ja, en massa delar första platsen. Det är kul. Så är det. Jag kommer Patrik. Patrik, vet inte, hur många har du fått? 2. Ja. Stora? Nej. Nej. En havsöring och en plattfisk. Då har du med starter. Arterna? Han har 2 arter. Va? Han har fått plattfisk med. Havsöring och plattfisk. Ja, då vinner jag. Jävlar nån. Nej. Det är väl snarare att alla ni andra blir av med varsin poäng. Precis. En poäng per arter. Ja. Och då vinner jag ändå Anders. Okej, en liten uppdatering på vloggen. Det börjar och skymma nu. De flesta har nog dratt sig hemåt, tror jag. Vi är 1, 2, 3, 4, 5 kvar nu. Ja. Precis, de flesta har dratt sig hemåt. Och klockan börjar bli, den är 5:15. Så vi har väl i alla fall 1,5 timme kvar. Fiska. Ja. Jag har fortfarande inte fått något. Ingenting. Haft det hugg, men nej, det är inget som tar ordentligt. Men det är otroligt fin kväll. Otroligt fin kväll har vi här. Filmar jag nästan in i solen där, men väldigt fint. Så att ja, sämre kan man ha. Men nu ska jag göra ett sista försök här, sista 1,5, så hörs vi sen och avsluta. Jag tänkte fiska på den sidan. Jag gick ju bort. Ja. Satt upp kameran, det var ju solen mitt rätt in. Så jag får fiska så nu. Där borta har du funnit fisk. Hä? Där borta har du funnit fisk. Ja, den är ju där nu. Eller menar du där borta? Nej, det spelar ingen roll, det finns ingen fisk. Där är det ju gärna vårt fisk. Jasså, vak. Det är så här 5 meter framför mig. Då har vi alla fått fisk i så fall. Det är bara Tobbe. Ja. Ja, då får man ingen fisk om man ger upp. Ja, det kommer en. Det kommer en till som varit fiskhamnen. Smyger i det? Smyger det? Ja. Ja, havet är dött. Det måste troligt att vi inte har fått något här. Ja. Ja, ingen hå med mig heller. Varför jag nu skulle ha det vet jag inte med. Bara något som slog mig nu. Varför får vi ingen fisk? Havet är dött. Ja, det är ju helt perfekta förhållanden nu. Perfekt. Vinden i ryggen. Det är lilla som är. Och så har vi med oss Sveriges bästa havsöringsfiskare. Så får vi ingen fisk ändå. Du ska ju komma med tips och tricks här nu, Strawberry. Men det fanns ju fisk inne i viken. Det borde ju finnas här med. Jag har haft ett hugg här ute. Det är den jag har haft hela jävla dag. Varberg nästa. Jag får åka ner till Varberg imorgon så jag får tillbaka självförtroendet. Oj, jävlar! Det var däremot ett hugg. Det var ingen bottennapp. Oj, där var den igen. Fan, det var det är nog det första jag kan säga idag var ett riktigt hugg. För den ryckte linan ur handen. Eller inte ur handen, men den ryckte linan ordentligt. Så länge utan att känna något, om man inte beredd. Nej, nej. Ja, men han tog ut ordentligt. Han kan ju inte ha känt kroken heller, för han var ju på efter igen. Jag vet inte vad det var. Ja. Okej. Okay. Dagen är slut. Meetupen är slut. Det har varit en väldigt trevlig tillställning, måste jag säga. Stort tack till Anders som arrangerar och höll i detta så att det blev av. Jättekul. Vi var 11 stycken som var här. Väldigt roligt. Jag trodde vi skulle bli 7, men det blev fler ändå. Fisket har inte varit jättekul.
jättebra. Det har det inte. Vi har fått fisk. Inte jag fick ingen fisk. Jag och Tobbe var de enda som inte fick. Det som hände var att när nu är det lågt vatten. Och det var det när vi började i morse också. Sen när vattnet steg så är det en vik där borta. Där inne blev det aktivitet på fisken. Så där drogs mycket fisk. Här ute som jag är nu, här drogs det 4 plattfiska. Jag tror det drog någon havsöring också. Men så var det mycket plattfiska. Väldigt trevligt, väldigt god mat. Stort tack till Patrik igen såklart. Och den italienska proffskock som bjöd på lite pizza idag faktiskt. Väldigt gott. Och vi grillade korv och hade trevligt. Så att mycket bra, mycket trevligt. Vi har det på 2 veckor kvar nu på havsöringssäsongen här. Så nu gäller det att nöta på här om jag ska kunna knäcka mitt PB, eller slå mitt PB rättare sagt. Så att jag kommer kämpa på. Men hur som helst, glöm inte att prenumerera på kanalen. Så syns vi snart igen. Tack för att du tittade.